Bara ett dygn innan det att Lars Vilks tillsammans med två poliser omkom i en bilolycka utanför Markaryd filmas han här i ett konstverk som efterliknar en bilkrasch. Vännen Jan Vatius filmade när han och Vilks besökte konstverket Crash på Konstakademin i Stockholm på lördagen. ”När jag idag ser filmen så finns det något väldigt kusligt över den” skriver Jan Vatius i ett Facebookinlägg. Dagen innan besöket, på fredags åt de två vännerna middag och bestämde sig för att ta sig till konstverket som Watteus ville filma och Lars Vilks skulle åka i. Och bara lite mer än ett dygn senare skulle Lars Vilks alltså omkomma i just en bilolycka. Konstverket är skapat för att efterlikna en bilkrasch från filmen Nu blåser vi snuten och är designat av konstnärsgruppen Ride One. Filmen från Konstakademin är den sista kända innan Lars Vilks omkom i bilolyckan vid Markaryd. Han blev 75 år gammal.